Välkomna till Computer Science Unplugged. Detta är en rad aktiviteter utvecklade för att barn ska få bekanta sig med några viktiga idéer från datarummet utan att använda datorer. Här visar vi hur tricket ser ut. Du kan finna hur det fungerar på vår hemsida. Tricket använder en teknik från datorområdet som normalt används för att förhindra att små fel på lagringsmedia inte skapar stora problem. Korten har två olikfärgade sidor som motsvarar 0 och 1 lagrade i en dator. Några frivilliga i publiken lägger ut korten i en fyrkant. Varje kort läggs med en slumpmässig sida upp. Ledaren som genomför aktiviteten lägger till en extra rad och kolumn med kort så att det ska verka ändå svårare att komma ihåg. Medan ledaren vänder sig bort vänder någon frivillig ett kort. Ledaren tittar sen på korten och kan peka ut vilket av dem som vänds. Titta på vår hemsida och i Unplugged-böckerna för att se hur man utför tricket och hur det hänger samman med datavetenskap. Du kommer också få lära dig var i det dagliga livet tricket bland annat används.